Hejsan allihopa! Idag så ska vi ju prata lite om bensinpriset. För jag tycker detta börjar bli lite väl nu. Det börjar bli... Alltså det som gör mig irriterad, det är att politikerna ljuger om varför bensinpriset är så högt. Och för det andra så kommer inte det sluta här. För att våran kära Bolund, han vill ju gärna upp till 50 kronor innan det här är stopp, antagligen. Han kan gå upp ännu högre, det vet man ju inte. Men, glöm inte att prenumerera på kanalen och glöm inte upp det här klippet. Så sätter vi fart, så ska jag berätta varför jag är lite irriterad just nu. Ja, alltså, det som gör att jag börjar koka här nu, det är att när man ser... Kör förbi den där stora skylten precis när man ska tanka, ser man så en jättestor skylt. Och så ser man att bensinpriset är uppe nästan 20 kronor litern. Men det värsta är inte det. Etanolen är dyrare än 95-oktan i bensin. Sug på den du. Så Bolund, när du tankar din flexifuel. Men det är klart, du har ju rätt bra lön, så du känner ju inte av det. Det är okej, för det är ingen fara. Men det jag tycker mest intressant är att du som är så jättemån om miljön, om man ska tro på vad du säger. Eller? Varför kör inte du elbil? Nej, jag gör inte det. Och så skriver man över den på sin svärmor, bilen. Det blir jobbigt att ha den på sig själv. Hallå? Nej. Bensinpriserna är fruktansvärt höga nu. Och det här är bara början. Alltså, herr Bolund, han har precis bara börjat. Så, man får ju tänka lite på vad man gör i september nästa år. Var man stoppar den där lappen någonstans. Och på vilket parti man stoppar den på. För grejen är den, att få de här fortsätta, så kommer de att stoppa hela Sverige. För att tittar vi på riktpriset på el. Det är inte billigt. Då det kommer bli ännu dyrare. Speciellt i södra Sverige. För här har vi elbrist. Jajamensan. Ja. Ja, det har vi. Jag säger då det. Alltså, jag blir bara trött på detta. Alltså, det är hela tiden. När man läser i tidningen och ser detta. Eller kör förbi den där skylten utanför macken. Man vill bara börja gråta. Och sen. Att det roliga är att när jag tankar min bil. Så får jag använda det för att ta mig till jobbet. Så att grejen är att allting jag lägger i tanken, det är skatt. Mm. Men den skatten får jag använda för att ta mig till en arbetsplats där jag ska jobba. Och ja, sen betalar jag skatt där med. Så att det är ju skatt på skatt på skatt. Det här landet, det är ju helt fantastiskt. Det är fantastiskt. Det är, och sen Miljöpartiet och de ska sitta där och tycka att de är så duktiga. Ja, ni är så duktiga. Som flyger du flygplan ner till miljömötet. Varför tog du inte tåget? Ja. Kunde du åka tåg? Eller? Nej, det gick ju inte. Nej, just det. Nej. Men nästa gång kan du ta en trampbåt. Så kan du trampa över. För då slipper du göra klimatpåverkan överhuvudtaget. Jättebra. Och du föregår med gott exempel. Men det gör ju inte du. För du lever inte som du lär. Du står och pratar om massa saker, så kör du en etanolkonverterad bil, alltså en flexifuelbil, som kan gå både på etanol och på bensin. Och jag kan tänka mig, just nu så tankar du inte etanol i din bil, för det är dyrt. Det är dyrare än bensin, så du tankar säkert bensin i din bil. Garanterat. Och sen står du och förespråkar elbil. Grejen är den... Att de kommer föra in en ny grej nu. Så att elbilarna, de här när man laddar hemma, kommer bli ännu dyrare. Så att jag såg en uträkning. Tyvärr hittar jag inte den igen. Den försvann i flödet. Men jag såg en uträkning. Och i den här uträkningen så bevisar det att bensinbilen och dieselbilen står för, till det var 60 miljarder skattekronor i intäkter. Medan en elbil bara genererar kanske 12 miljarder. Så det kommer bli en jätteförlust. Vad gör man då? Jo då lägger man in ny skatt. Jajamän. Det är bara in med ny skatt. Det är deras svar på tal. Vi skatt. Det blir bara skatt. Vi ökar skatten. Det är svaret på alla frågorna. Det är öka skatten. Och så sitter det
personer säger att ja, och bensinpriset dyker på grund av att riktpriset på olja har stigit. Råolja, hallå. Tror du jag är född igår eller? Jag har räknat ut hur mycket skatt det är. Och på 20 kronor. På 20 kronor bensin. Så kan jag säga det att upp till 60% är skatt. Och det räcker inte. Det räcker inte alls. Det är mer skatt än så. Jag kommer inte ihåg uträkningen exakt nu. Men det är mycket, mycket högre än så. Skalade bort den skatten. Då är bensinen nere på 8-9 kronor litern. Kanske en 10. I dagens pris. I och med att oljepriset har stigit. Men det ligger runt 10 ungefär då. När vi betalar 20 kronor. Jajamän, så det är över 100% om man räknar som en normal människa. Men så räknar man enheter och då blir det 60 typ någonting sånt. Och, ja. Jag blir så trött på detta. Usch. Och sen läste jag Aftonbladet med att många som har köpt elbilar missnöjda med sina köp. För att de kommer så långt som de har förväntat sig. Nej, grattis. Vad trodde du själv? Nej. Det här är på väg att bli riktigt, riktigt illa. Så sitter här Per Bolund och skrattar sig hela vägen till banken och tycker han är jätteduktig. Ja, tycker han. Miljöpartiet tycker också att de är jätteduktiga. Men Miljöpartiets politik gynnar inte oss vanliga människor. Det gynnar inte oss på landsbygden. Och det gynnar inte någon mer än de själva egentligen. För de har en helt annan agenda tyvärr. Och det är det som gör mig så irriterad. När man sitter och snackar en jäkla massa grejer som man inte har en aning om. Och så sitter de och säger att bensinpriset är dyrare på grund av olja. Nej, det är på grund av skatten. Ta väck skatten får du se. Det är skatt på el med. Och den kommer de öka. Det kan jag lova. Den kommer öka den något så in i helsike. Det kommer de göra. Så att, ja. Jag vill bara prata om den liten stund idag. Och jag ser det att vi har ökat på kanalen och det är jätteroligt. Fortsätt prenumerera, tumma upp och gilla och allt vad ni gör. Och kommentera gärna nedan så ses vi igen i nästa video. Ha det bra. Hej då.